Vänta. Kamera. Och kameran går... Där. Varsågod. Vi var upp lite grann. Hoppa med. Ja. Vänta, om igen, det var oskarpt. Oskarpt, där. Där. Ja. Där. Okej, okay, kameran går. Och varsågod, Niklas. Okej. Okay. Ja, jag var lite grann. Jag har den, Lillhonken 2006, näst sista skottet. Det är bra. Bra Tom där! Jag trodde jag skulle vara för svår för det här gänget. Är ni med henne? Ja. Nej, det här är inte riktigt. Det är inte åker vi. Nej, jag får en sån här chans. Det kommer en riktig klassiker. Var med på den här. Tänk 94. Göran Ahlberg. Rod Langway. USA. Modano. Hallberg. Brett Hall. Chelios. Richter. Guld. Messier. Mera ledtrådar. Tack, vill du ta den igen snurren? Ja. Du är på att ramla snurren, ska vi ta den igen? Ja, fan alltså. Men det är på att rösta fram. Ska vi få rösta här?